Välkomna till Svenska kyrkan och Se människanscenen, vår plats för samtal på bokmässan. Välkommen Elisabeth Pettersson, präst vid Utbildningsinstitutet, och Kjell Westö, poet och författare. Varsågoda. Tack. Tack. Jag vill också säga välkommen till dig, Kjell Westö. Du kommer precis från Latinamerika. Jag kom hit till Göteborg från Sydamerika via Madrid, det stämmer. Jag har varit i Buenos Aires och Montevideo i Uruguay. Mm. Också i jobbet. Det var bokmässor och bokpresentationer där. Men det var min föregående bok som då finns på spanska. Okej, okay. Spännande. Nu ska vi tala om Hägring 38. Och Hägring 38, nej det ska vi inte alls. Vi ska Vi ska tala om den svavelgula himlen. Hägring 38. Jag var på väg att avbryta dig där. Det är också en väldigt bra bok. Men nu är det den svavelgula himlen vi ska tala om. Och det är en bok som handlar om fyra generationer, egentligen kan man säga. Den som är i centrum är den generation som är barn under 60-talet. Och så berättar du om deras föräldrar, farföräldrar och barn. Det är fint att du har märkt det där, för att de hemskt många brukar inleda med att säga att det handlar om tre generationer. Mm. För att den här generationen som är barn på 60-talet, deras föräldrar och sen i slutet av boken deras barn, det ser man väldigt tydligt att de generationerna är med där och det handlar om dem. Men det som inte alla ser är det att i boken finns också trådar bakåt till det tidiga 1900-talet och Finlands tillblivelse som självständig nation och vårt inbördeskrig. Och det är alltså farföräldrars och morföräldrars generationer. Så det är, som du säger, det är fyra generationer. Och den fiktiva berättaren, det är ett jag som berättar, en man, en författare som är barn på 60-talet. Och han berättar sig till oss att den här historien, den här berättelsen är jag tvungen att skriva utifrån den tid jag upplever nu. Och det är ju en väldigt näraliggande nutid. Det är flyktingkatastrofen på Medelhavet. Det är också hans egen främlingsfientlighet, kan man väl säga, som han på något sätt anar. Ja, det är väl, främlingsfientlighet är ett för starkt ord, ska vi säga, att han anar sin egen rädsla för det främmande. Mm. Men han, ska vi säga, han pendlar, han är osäker. Det finns en i slutet av boken, just när den nu unga vuxna generationen träder in i berättelsen allt mer, så har hans styvdotter är tillsammans med en iransk född ung man, och den här iransk födda unga mannen anklagar honom med viss rätt för att inte ha sett honom och inte ha tyckt om honom, och då tvingas den här berättaren reflektera över hur det är. Och jag har försökt vara ärlig där, för jag tror att det finns så mycket rädsla och oro i dagens värld. Det finns så mycket extremism på olika håll. Vi har en dag i Göteborg idag då vi verkligen konfronteras med detta. Jag var på Heden här tidigare. Ja, precis. Och jag tänker att det där är faktiskt bakgrunden till att den här berättelsen måste berättas. Mm, det är vår rädsla. Och det är precis det som händer här utanför när vi sitter här. Det är det som är bakgrunden till berättelsen. Det konstiga med de här två senaste romanerna jag har skrivit, jag har faktiskt varit det när jag skrev den föregående, då Hägring 38, åren 2011, 2012, 2013. Redan då började jag ju ana sådana här, ni får ursäkta om jag hostar, jag är förkyld. Att det finns beröringspunkter och det finns otäcka gemensamma drag mellan vår tid och 1930-talet. Och sen när Hägring 38 kom ut 2013, så försökte jag ännu lite bromsa när folk påtalade detta, så att det är ändå en annan tid nu. Men jag har ju fått erkänna, och så kommer den här boken nu som jag har suttit och skrivit i åren 2014, 15, 16. Så att i slutet av boken finns terroristattacken mot Charlie Hebdo-tidningen i Paris och senare terrorattacker och så med. Och där finns liksom också ekon, kan man säga, av det hemska som hände på Utöja i Norge 2012. Men så hinner liksom verkligheten löpa så snabbt just nu, och tyvärr inte i en gynnsam och bra och fredlig riktning. Att det känns som att jag försöker på ett sätt göra de här böckerna aktuella, eller har åtminstone sådana tankar.
romanen är ett långsamt medium. Man jobbar med dem under många år. Och när böckerna kommer ut så har verkligheten hunnit bli värre än jag kunnat föreställa mig. Men apropå tempo och hastighet så är det också någonting med ditt sätt att skriva. Så du blir verkligen aldrig omständig. Du har ju ett väldigt drivigt sätt att berätta. Och just att det gör någonting, det skapar ett sånt spännande driv det här att den här historien måste berättas. Och sen finns det någonting annat som också skapar ett visst tempo här. Det är ju att länge så är det ju så att svårigheter också katastrofer. Dina huvudpersoner eller berättar jag framförallt tar ju det här med ett visst jämnmod. Och sen skriver du oerhört elegant tycker jag. Det är väldigt lyftigt det du skriver. Och sen finns de här underbara finlandssvenska uttrycken. De är som karameller liksom, det här när du stoppar in. Ja, de har jag aldrig velat avstå från. Och där är jag gynnad av det att min uppfattning är att jag har hunnit vara under min redan ganska långa författarbana på flera svenska förlag. Jag har ju också förlag hemma i Finland. Men på flera svenska förlag. Och min uppfattning är att man tål de här finlandismerna, som de kallas, bättre än förr. Och de är ju en omisskännlig krydda. Vi tycker väldigt mycket om dem, skulle jag vilja säga. Ja. Det där lilla nu som ni stoppar in, där det egentligen kanske inte för oss hör hemma, men det är fint. Det är jättefint. Det här du säger om drivet kan jag alldeles kort kommentera om. Jag har skrivit, jag talade i ett tidigare samtal här på mässan, jag har skrivit 35 år nu. Och jag tror att med de här två scener, omständligt tycker jag aldrig att jag har varit, men yvig kan jag medge att jag var som yngre, att jag har på något sätt, ju längre jag har skrivit och ju mer angelägna, för att alla berättelser jag har skrivit har känts angelägna, men inga har känts så angelägna som de två senaste. Man lämnar bort grannlåten. En sak jag till exempel har lärt mig, som jag ser nu att fanns i mina tidiga romaner, jag var intresserad av historia, plugga in mig på många saker, jag är en plugghäst i naturen, och så hade jag liksom ett behov att visa vad jag kan. Och det här försvinner mer och mer till förmån för att man ska lyckas gå djupare in i personerna. För det är ändå alltid människorna som jag vill skildra, ställa i fokus. För mig blev den här läsningen så här att jag läste i det här tempot och hade väldigt roligt och tyckte att det här är ju fint. Och sen märkte jag på ett smygande sätt hur jag blev så oerhört sorgsen. Och först trodde jag faktiskt att det handlade om mitt eget liv. Jag läste ju boken i somras. Innan den var tryckt. Och så småningom så förstod jag att det handlar faktiskt om familjen Rabell. Det handlar om berättarjaget i den här boken. De fyllde mig liksom från sidan med en väldigt stark sorg. Som jag skulle vilja prata med dig om. För den tog mig verkligen starkt när jag liksom började få spaning på den. Vad är det för sorg som du berättar om? Ja, du, om jag kunde svara på den frågan kort. Sorg och vemod har alltid funnits i mina böcker. Blandat med humor. Det som människor inte alltid ser är att det finns också humor och livsglädje i de här romanerna. Men den här romanen är kanske snäppet mörkare än åtskilliga av mina tidigare. Och jag kan själv se och känna att sorgen har djupnat. Sentimentaliteten i mig tycker jag har minskat, men sorgen har djupnat. Vi får skilja åt där. Sen var all den där sorgen är, det är liksom omöjligt för mig att svara på. Den bara finns där. Och vemod har funnits i mitt grundlynne, i min personlighet sedan jag var barn, det vet jag. Och hela mitt vuxna liv. Men någon slags sorg över vår ofullkomlighet och våra tillkortakommanden har liksom bara vuxit. Samtidigt som jag tror att jag har blivit mer förlåtande, inte kanske mot mig själv, men mot andra, att det kommer ju också någon slags avklarning in i livet om man inte lever alldeles fel eller går alldeles fel vägar. Men samtidigt så djupnar någon slags sorg över att våra tillkortakommanden är så ofrånkomliga och det finns så mycket som man inte kan reda ut fast man vill. Jag kan nämna ett konkret exempel på en sak som finns i boken. Nu är det här inte, jagberättaren är en medelålders medelklassman som är intresserad av historia, historiker och som blir författare, som berättar som ett jag, men det är inte jag. Men det finns saker som jag har tagit, som jag måste hantera, som är min egen livserfarenhet. Och en liten men mycket viktig del av boken är de samtal som berättaren för med sin mor. Framförallt mot slutet av boken. En mor som alltid har varit en lite gåtfull, undanglidande gestalt. Och en mor som sitter
svårt fast i historien. Mm. Och det här har jag tagit ganska långt ur min egen bakgrund. Jag kommer från en familj där både farfar och morfar dog i de här krigen mot Sovjetunionen under andra världskriget. Och för min egen mor så blev det ett livslångt trauma att hon hade mist sin pappa som tvååring. Samma sommar som hon hade fått en lillebror. Och mamma levde med det här. Hon gick bort för ett par år sedan. Hon levde med det här hela sitt liv. Och hur jag försökte prata med henne, att liksom fastna inte i det där. Det är ju, liksom, ditt liv ska ju inte bara handla om det du miste när du var barn, så var det ett fördjupt sår i henne. Hon kom aldrig. Så det finns en modersgestalt i boken som inte är min egen mamma, men som påminner om henne. Och jag gav manuskriptet för läsning till min bror, eller pratade med min bror om det här modersporträttet redan innan boken kom ut. Och så sa jag till min bror att där är dialoger mellan berättaren och en modersgestalt och en mor som är de dialoger jag önskar att jag hade kunnat föra med min egen mamma. Men jag hann aldrig, jag vågade aldrig, jag hann aldrig, och så plötsligt var hon borta. Ja, i de där samtalen så blir det liksom väldigt förtätat, någonting som finns i hela boken. Och det som blir min tolkning av den här sorgen som du förmedlar, skapar i mig som läsare, det är ju sorgen över våra villkor, att vi skrivs in i kön, vi skrivs in i klass, vi skrivs in på en adress så att säga i tillvaron. Och i alla fall jag är årsbarn med dig, vi båda födda 61, jag växte upp med tron att allt är möjligt. Och så där är det ju inte riktigt. Och den där sorgen tycker jag pumpar i historien, att vi är verkligen inskrivna och det är ju också kämpar. Så att vi som är födda 61, den här generationen som ju också står ändå ganska långt i fokus i den här boken, vi har haft förmånen att få födas in, om vi har fötts i Norden så har vi fötts in i samhällen som faktiskt präglades av optimism då. Samtidigt ser man ju nu efterhand att inte för 1960-talet då vi båda var barn, inte för det ju något, också då fanns det krig och terrorism och våld och faror, men det fanns en känsla av framåtrörelse. Nu måste jag bara få läsa första raden här i en av, det finns ett par olika början på boken, men en är, berättar så här: när jag var barn visste jag att framtiden skulle bli ljus och fredlig. Stämmer. Ja. Det är just den här, det är den delen av 1960-talet som är optimism, och kanske kan man säga nu så här med facit på hand att nästan ingenstans i världen var den optimismen kanske så påtaglig som i Sverige. För Sverige var ju ett slags, man talar om Sverige på 60-talet, man tänker på miljonprogrammen, man tänker på Olof Palme och den politik som fördes då. Det var liksom på ett sätt Sveriges modernaste land. De här, för mig till exempel som 60-talsbarn, är de här bilderna som i och för sig är från tidigt 70-tal av Olof Palme som efter ett med möda vunnet val kommer hem till sin radhuslägenhet i Vällingby och har med sig ett följe av journalister. Det här finns i den här dokumentärfilmen om honom som kom för några år sedan. Så vänder han sig om när han ska gå in i trädgården och säger: nu får ni stänga kamerorna för jag ska plocka fram nyckeln. Alltså vilken oskuld. Och samtidigt vilken modernitet. Det här är Vällingby, det här är liksom den här förorten som skulle bli modellförort som, där allt skulle vara bra. Och Finland kom efter. Vi hade samma optimism och samma driv mot framtiden, men vi var ju ett krigspräglat land på ett helt annat sätt. Och i och med att vi hade så många krig där under första hälften av 1900-talet, också det här inbördeskriget 1918, så vi bromsades i vår utveckling mot välfärdssamhälle och välstånd flera gånger än Sverige. Men vi hade det här samma. Det är så jag minns min barndom. Rymderövring, rymdfärder. Och jag kom från en familj där, i synnerhet på pappas sida, hade alla varit fattiga ännu en generation bakåt. Min farmor och hennes 6 syskon, de var arbetare, så hade ingenting. En av min fars morbröder som var plåtslagare hade byggt med egna händer, alltså sitt lilla hus i skogen utanför sin fars tillsammans med sin fru. Och så blev allt bättre och bättre. Jag kommer ihåg när farsan, som då gjorde en fin karriär i yrkeslivet och jobbade upp sig, när han småningom blev direktör, så kunde han, en som 35-åring, kunde han köpa en stadslägenhet åt sin mamma, alltså åt min farmor, i den lilla stad där han hade vuxit upp som enda barn då till en krigsänka. Och då hade min farmor jobbat som kokerska i frikyrkoförsamlingar, och de hade sovit på en liksom avsats ovanför spisarna. De hade verkligen haft ingenting.
Och redan som 35-åring kunde pappa då köpa den här lägenheten åt sin mamma. Och det här var den här optimistiska utvecklingen. Det blir bättre, vi blir rikare, det blir mer välstånd. Som och det här brottas ju verkligen personerna i den svavelgula himlen med sin inskrivning som på något vis dikterar och formar deras liv. Och jag skulle vilja fråga dig en djupt existentiell fråga. Alltså, hur ser du på vår förmåga att skapa liv och frihet utifrån vår inskrivning? Finns det något? Finns det val? Finns det frihet? Just utifrån tanken att vi ändå är inskrivna i så mycket, i kön, i klass. Jag vill ju inte vara determinist. Nej. Och ibland har folk sagt om mina böcker att det har hänt att kritiker eller enskilda läsare har kommit till mig och sagt att det de saknar är just en känsla av mer frihet, mer möjligheter. Och det är väl just det här vemodet och att det då finns en viss pessimism. Att jag har till och med någon blivit anklagad för determinism. Att ska vi alla vara så bundna till vårt öde? Finns det ingenting vi kan göra? Kan vi inte övervinna alla dessa inskrivningar och dessa fångenskaper som vi har nästan från födseln? Och där tycker jag själv, jag har romaner som är väldigt raka och kan ha väldigt brutala slut, så som min förra roman Hägring 38 hade. Men jag har ändå flertalet av de 7 romaner jag har skrivit har öppna slut. Så man ändå kan tolka att det finns en öppning mot framtiden, det kan bli bättre. När den här berättelsen, Den svavelgula himlen, slutar, så är den generation som är född på under sent 80-tal har stigit fram i förgrunden och tagit kommando. Och där finns tragiska livsöden, men där finns också sådana gestalter som till exempel den här berättarens, man kan säga, styrdotter Sandrine. En gestalt som jag tycker det finns mycket hopp i, som kan göra världen till ett bättre ställe. Ja, jag tycker inte att du egentligen blir deterministisk, utan jag tycker det finns också en annan sak här som det finns en tyst lovsång i den här boken till vänskap. Det finns det. Det är verkligen ett drag i den som är starkt. Vad är det som gör att vänskap blir så hållfast och som gör att man faktiskt kan hoppas mycket utifrån just vänskap? Jag har faktiskt skrivit mer först för ett par romaner sedan, alltså efter typ 5 romaner och åtskilliga novellsamlingar, så fattar jag själv att jag skriver väldigt mycket om vänskap. Nästan mer än om kärlek och kärleksrelationer som jag tänker på. Som för mig har kärlek alltid varit mycket berg- och dalbana. Så att kanske det att kärleken har varit så mycket a rocky road har fått mig att intuitivt liksom börja fundera mer på att kan vänskap ändå vara en räddning. Sen finns det ju i vänskapen finns alltid möjligheten till lojalitet, men också till svek. Och jag skriver ju mycket också om de här sveken. Men ändå, jag har ganska många romaner där vänskapen, när allt kommer omkring, visar sig, där vänskapen visar sig vara det mer hållbara. Än till exempel intensiva erotiska kärleksrelationer eller släktrelationer, som också kan vara mycket knepigare än vi vill erkänna. Och jag tänker att vänskapen kanske också är den plats där vi kan våga närma oss en del av vårt mörker. Så här säger berättarjaget: för att vi levde i den tid vi levde i, för att det finns mörker och för att det finns ljus. Och så nästa motvilliga tanke, att i så fall skulle jag också tvingas möta ljuset och mörkret i mig själv. Vi ska sluta här, och jag tänker att den här boken är faktiskt en bok som hjälper oss att möta både ljuset och mörkret i oss själva. Så tack, Kjell Westö. Det hoppas jag. Tack så mycket. Tack.